Sägs ibland att det absolut svenskaste vi har är Melodifestivalen. Så en författare hade gått igenom olika så här, statsskick, allt från diktatur och allt. Och när det stod under så här, demokrati, socialdemokratin i de nordiska länderna, så stod det alla tittar på Melodifestivalen. Snabb fråga, snabbt svar. Vad tänker du idag om jag säger Melodifestivalen? Underhållning. Och minns du vad din första tanke var när du fick frågan för länge sedan om du ville jobba med Melodifestivalen? Vad förknippar du Melodifestivalen med då? Schlager. Enbart. Jag upplevde att det var väldigt förlegat. Jag tyckte att det var oangeläget. Jag tyckte att det var trevligt för en stund, en kväll, men sen betydde det inget mer. Och vad var det som gjorde att du ville känna att japp, jag vill jobba med ett oangeläget? Eller kände du att här nej, men, kan jag... Ja, men, nej, absolut. Nej, men jag hade i flera år reagerat väldigt mycket på det. Att jag tyckte att det var ett fantastiskt koncept och att det borde gå att göra så mycket mer av det. Och jag kunde inte förstå att man inte kunde göra det relevant, vare sig musikaliskt eller artistiskt. Utan man gjorde det för att man skulle skicka någon låt vidare till en tävling någon annanstans. Men man använde sig inte av formatet till att uttrycka någonting, till att göra någon nytta. Eller, som att man var för fokuserad på målbilden och glömde att vägen dit? Nej, man var inte fokuserad alls. Alltså jag tyckte inte att man la ner någon som helst ambition mer än att ställa 10 låtar på en scen. Och mitt minne av det där sista året innan vi gjorde om alltihop, det var ju 2 dansband, Friends of Barbados, och resten vet jag inte vad det var. 8 glada amatörer. Och musiken var, från det ögonblick när kameran slocknade, så var musiken borta på något sätt. Det var, ja, man satt där en stund en gång om året och sen så väntade man till nästa år när det var dags igen. Och ett av mina största mål med det var ju att först och främst göra musiken relevant, se till att det blev en upplevelse. Och sen har vi ju utvecklat det och det har blivit en plattform för väldigt mycket av det jag såg i den här enkäten. Du var väldigt intresserad av den. Ja, jag tog ner lite anteckningar här. Och det, alltså, vi har ju ett mantra som vi jobbar med just nu som stod här, alla 3 orden. Det är liksom jämlikhet, vi ska jobba för integration och fördomsfrihet. Allt det ska rymmas i vår programformat och vi ska göra det i när vi väljer artister, när vi gäller musiken, i underhållningen, programledare, allting. Och det här är det centrala. Vi kan komma tillbaka till det sen. Jag tänkte, hur såg ditt uppdrag ut från början? Vad sa man till dig att du skulle göra, eller var det fria händer? Nej, alltså att jag kom in överhuvudtaget var för att jag var en av de få artister som stod upp och sa att jag tycker om Melodifestivalen. Jag tycker att det är kul, men jag tycker att det sköts felaktigt. Men det är ett roligt format. Och det gjorde att man, när man gjorde om det här och kom med idén att nu ska vi ha deltävlingen, vi ska åka ut i Sverige och vi ska ha 32 låtar. Då kom vi alltså från de här 10 som jag sa då, med Friends Barbados och ingenting. Och då sa jag att det är intressant. 32 artister alltså ska ni ha. Och då tänkte vi att de ska du hitta. Ja. Okej. Och då var det på något, alltså de såg väl då framför sig att jag hade ett kontaktnät via att jag var artist. Och genom att då entusiasmera och övertyga dem om att det här var något fantastiskt, så skulle det kunna gå att få 32 artister. Det gjorde hade det ju, du ett ovanligt stort kontaktnät som artist, eller var det som att det gick på med vilken artist som helst? Nej, men det blir ju så. Man får ju det efter ett antal år som artist. Så har du jobbat med väldigt många och man jobbar ofta i sammanhang där det är kanske 4-5 artister åt gången, i julshower och sommarturnéer. Det är klart att det blir. Det blir. Men det handlade väl också om att jag hade varit, som sagt, en av de få som ändå talade gott om den här tävlingen. Och fast du tyckte den var dålig? Ja, jag tyckte att den missköttes, men jag tyckte att formatet var fantastiskt. Grundidén. Grundidén är ju fantastisk. Alltså, den kom ju, alltså, det här började ju alltså i mitten av 50-talet när hela Europa var krigshärjat. Och man ville hitta någonting som man kunde samlas tillsammans under fredliga former. Och försöka få bort de här kulturella skillnaderna. Eller att lära sig varandras kulturer via musik och språket. Och det är en väldigt, väldigt fin idé. Fantastisk från allra idé. Första början. Och den är ju alltså, kanske ännu mer viktig idag än vad den var då.
Och det ska man inte glömma bort heller, så att det finns ju en filosofi bakom hela det här. Vi pratade ju tidigare om det här och det verkade ju stämma in på alla oss här, också kulturministern, att vi, våra nätverk och våra sociala umgängeskretsar är ganska snäva. Vi väljer människor som påminner om oss själva. Hur såg ditt nätverk ut? Var du ett undantag eller hade du också väldigt någon som påminner mycket om dig själv? När du då skulle hitta Jag tror ju att jag för det första låg väldigt utanför mallen för Sveriges televisionsnorm, så att säga. Jag skulle säga att det är en väldigt homogen organisation, lite trä, sådär. Vit, heterosexuell, medelålders. Och där stack jag väl ut. Och det är intressant, att bara ta ett exempel, när jag själv tävlade och vann 1992, det är ju ett bra tag sedan nu, men det är ändå inte jättelänge sedan. Då, precis i det ögonblicket när jag vann, då fick jag via en röst från ett skivbolag som sa så här: ligg lite lågt med det där bögeriet nu. Och hur reagerade du på det? Jag låg lågt med bögeriet. Du gjorde då. Det? Och det har hänt så otroligt mycket sedan dess. Jag menar, det är klart att min organisation idag ser ju, det är det enda faktiskt som det var väldigt mycket som stämde med den här enkäten. Det var massor med beröringspunkter som ni hade och som jag har i vårt projekt. Den enda som inte stämde var det här homogeniteten. Alltså där har jag en extremt spretig organisation runt omkring mig. Och hur har du kommit dit? För det är ju jättespännande. Ja. Och också hur hittar man de här, man kan ju ringa morsan eller brorsan och så frågar man, vad tycker, kan du läsa, vad tycker du om det här och så vidare. Hur hittar man referensgrupper eller folk som du då ska övertala att vara med, som kanske inte ens själva knappt känner till Melodifestivalen? Nej, det är ju inte helt lätt. Men om man börjar med sin organisation och de man jobbar med, så utgår jag ju bara från passion. Ambition och passion. Jag har aldrig tittat på ett CV till exempel. Jag har aldrig någonsin tittat på själva den formella utbildningen när jag har valt medarbetare. Utan det handlar mer om att vilja åstadkomma någonting med det här formatet som vi gör. Och det gör att man får en väldig blandning redan från början där. Men sen att rent konkret komma ut i de här subkulturerna och det som inte är den vanliga slagersfären, så att säga. Det handlar ju väldigt mycket om, vi jobbar ju på det sättet att vi talar om så tydligt att vi vill det. Det här är vad vi vill. Och på det sättet så får vi ambassadörer. Och det kan vi få genom, om vi tar det mångkulturellt till exempel, så är det ju så att det finns ändå väldigt många inom nöjesbranschen som på något sätt har sina tentakler där ute. Och då använder jag dem som ambassadörer för att se till att de sprider budskapet. De vill höra er, de vill se er, hör av er. Och sen har jag några agenter som jag har ute varje år för att få in musiken. För att åka ut och verkligen hitta dem i olika nätverk och organisationer som jobbar med musik aktivt. Och har du då en väldigt tydlig målbild just då på hur den här representativiteten ska se ut? Alltså x antal bidrag ska vara kvinnor, män, har den här bakgrunden, står för den här typen av musiken. Är det liksom... Ja, alltså, i målbilden finns att, för det första är det ju då, beställningen är ju att det här ska vara ett program för alla. Vilket är toksvårt, såklart. För det som kan hända när du gör något för alla är att ingen vill ha det. Så det gäller ändå att skapa någonting som är relevant och som håller sig inom någon slags, vi pratade om det här med kompassen förut. Och en kompass är ju sådär nålfint. Missar du lite så hamnar du där. Och det där måste man ju hålla koll på. Så att jag brukar säga att kompassen är ganska bred. Alltså den är snarare som en motorväg. Och så länge du håller dig på den så kan du vara ute i kanterna ibland i gruset. Och bara du kommer upp igen. Och målet är ju att vi ska ha... alltså könsmässigt ska den absolut... Den är absolut. Det ska vara 50-50. Det ska vara 50-50, det ska vara hälften kvinnor, hälften män. Vi skyddar svenska språket genom att säga att det måste vara 10 låtar på svenska av 32. Vi måste ha
alltså alla massa olika etniciteter. Det vi drömmer om är ju att kunna säga till exempel, genrebredd är ju en annan sak, alltså musikalisk variation, just för att man ska kunna sitta över generationsgränser och titta på det här. Det är vi har försökt att skapa en lägereld för familjer. Eller för... Du pratar också om att man kan tura som hålla för öronen. Ja, det kan man göra. Och det är lite det. Man sitter där så behöver man inte, man ska inte tycka om allt. Det är liksom en av grundidéerna. Först ska det komma en låt som tilltalar någon. Vi har ju några sådana jätteroliga exempel där man går från The Refreshments till en draggrupp. Alltså att få deras två publiker att sitta och titta på samma tv-program och tvingas uppleva varandras musik fast man i vanliga fall kanske aldrig skulle höra den. En annan är ju sån här drömkommentar från, som jag tror Gina hade för 2 år sedan, och säger, ja, och då tackar vi Sean Banan och så välkomnar vi Torsten Flink. Och det är sådär, det är sådana där ögonblick som jag känner att ja, men jag har kommit någonstans. Alltså det är, alltså att blanda högt och lågt, brett och smalt, och att det är okej. Att det behöver inte vara så mycket svårare än så på ett sätt. Men är vi för rädda, tror du? Nu riskerar man ju alltid hamna i generaliseringar, men om vi ändå ska generalisera lite, tror du att vi kan vara för rädda ibland i Sverige för att just ha de här åsiktsskillnaderna? Det kan ju vara något positivt också, att vad är det för skitmusik, kan en säga, eller vad har de för fula kläder? Och så blir det ändå ett ganska roligt samtal när någon då 11-åringen diggar helt andra låtar eller tycker att det här är det bästa som har hänt sen. Ja, alltså jag tycker inte man ska vara rädd för det. Men det är lätt för mig att säga, för att jag har ju till skillnad från kanske många av er då, ni kanske har längre väg till beslut. Alltså det kanske tar mycket omvägar, det är kommittéer, det är grupper, det är politiker som är nyvalda som måste sätta sin prägel. Jag vet inte vad ni stöter på allt. Men jag kan ju ta beslutet själv. Så du är allsmäktig? Nej, men jag har ju ett mandat. Jag har ett väldigt starkt mandat från kanalen. Och jag jobbar för en public service-kanal som ser alla de här värdena som väldigt, väldigt viktiga. Och jag kan då ta ut svängarna och jag kan göra saker som skapar friktion. Och som också blir ifrågasatta, ska gudarna veta. Och det omskrivna och Björn Ranelid, inte minst, som genererade själv, tror jag, 400 artiklar under sin resa i Melodifestivalen. Jag tog till med kyrkklockorna i Ystad spelade hans låt den dagen han tävlade. Du ser, we make a difference. Nej, men så att det är klart att det är väldigt lätt för mig att säga det eftersom jag har det här starka mandatet. Men det bygger ju också på att vi faktiskt har visat att det går. Och det är så intressant därför att om man pratar med människor om just Melodifestivalen, för det handlar väldigt mycket om en attityd, så är det ju så här att väldigt, väldigt många människor säger, ja, nej, men jag tittar ju inte, ja, mina barn tittar ju, men jag tittar ju inte. Och så börjar man rabbla låtar och säga, den kommer jag ihåg, den såg jag. Våkade slå på. Ja, och det är så där, och det kan man göra, det är ett förhållningssätt, men det som är intressant med Melodifestivalen är ändå att utan att, jag tror i alla fall att vi skriver det på näsan, så flyttar vi fram positioner lite grann hela tiden. Vi liksom ser till att saker och ting som man kanske vill marginalisera faktiskt är i rutan på lördag kväll. Och det är jävligt häftigt att kunna göra det. Men även om det finns skillnader i processer och så här, så tänker jag, det borde väl ändå vara ganska överförbart eventuellt det här med att ge någon ett starkt mandat. Alltså vi har ju sett här tidigare i undersökningen, i enkäten, att det här handlar ju om alla ni brinner så mycket för ett jobb att ni inte ens tycker att lönen är så viktig som ett jobb. Det går ju att omvandla till något alldeles, alldeles fantastiskt, men ett väldigt starkt engagemang kan ju också snabbt bli en hopplöshet om man inte känner att man får utlopp. Ja. Vad tänker du om det? Eller hur har ni jobbat med, förutom att du har ett starkt mandat, hur hanterar du dina medarbetare runt omkring dig? Vad har de för mandat? Ja, de har ju ett väldigt stort mandat. Jag omger mig med en, vad jag kallar för en formgrupp, som är en
en grupp människor som alltså alla har ett ansvarsområde inom en tv-produktion. Det är allt från ljusdesign till scenografiska designlösningar, koreografer, det är bildproducenter. Alltså alla de som gemensamt gör det som ni ser i rutan. Och de, där väljer vi ju den som har den mest kreativa och bästa idén för ett specifikt nummer eller en specifik låt. Och vi bygger ju alltså 32 unika miljöer och världar för de här låtarna. Där vi placerar in dem i rum och bestämmer en temperatur, ett sentiment som ska då lyfta den här låten och den här artisten till det maximala man kan göra. Och där handlar det ju hela tiden om att låta dem få blomma ut. Jag skulle aldrig falla mig in och gå in och säga att nej, vi gör så här, för det tycker jag. Utan det här handlar ju om att utnyttja alla de kreativa resurser som man har till förfogande för att skapa bästa möjliga resultat. Men jag tänkte på det här med mandatet. Alltså, mandat handlar ju väldigt mycket om förtroende. Och om man lyckas förmedla sin vision, så ska man också kunna kräva mandat, tycker jag. Och om jag tänker museum, så är det ju så här att ni har ju, kan jag tänka mig, ofta samma typ av beställning som jag har. Under ett år så ska ni tilltala alla i er stad på något sätt. Ni ska försöka nå så många som möjligt av dem genom att göra olika sorters utställningar och aktiviteter. Och där handlar det också mycket, tycker jag, att våga ta ut svängarna lite grann. Att inte bara gå i den här liksom förutbestämda mittfåran, utan gör några avsteg. Gör någonting som skaver. Gör det där som sticker ut, gärna inom de här områdena som vi pratar om. Och som får kanske er lokala media att reagera, och så att det skapar en debatt och att det blir en diskussion. För det är någonting som vi alltid säger till oss själva. Vi kan göra precis vad vi vill, bara vi inte är likgiltiga för de som tar emot det. Min värsta mardröm är att ni går till jobbet på måndag. För det första vill jag att ni går och pratar om oss på måndag. Det är det första jag vill uppnå. Och då vill jag inte att någon ska komma och säga så här: ja, såg du på Melodifestivalen lördags? Ja, vad tyckte du? Ja, det var okej. Och så är det slutdiskussion. Då har jag ju helt misslyckats. Jag vill ju att någon ska komma till oss och säga: hallå, allvar, såg ni på Melodifestivalen lördags? Ja. Vad fan håller de på med? Det var det dummaste jag har sett. Nej, men var det det? Nej, men jag tyckte det var ganska kul. Där vill jag att det ska vara. Alltså, jag vill att man ska tycka olika. Jag vill skapa diskussioner. Jag vill att det ska bli någonting som man kommer ihåg. Och det är ju väldigt lätt nu när du står här och pratar om det, och vi alla vet att det gick ju jättebra för Melodifestivalen. Att förstå det, att det är bra att alla säger vad fan håller de på med. Men hur hittar man styrka? För det kan, i verkligheten är det ju ganska jobbigt. Alltså kan vara jobbigt att folk på stan och grannar och morsan och sådär. Hur hittar man den där, vad ska man säga, nu står vi med någon slags skriv i sig själv att ja, men det här är ändå viktigt. Men det är ju för jag tror så oerhört mycket på det vi gör. Så att, jag menar, herregud vad det blåser ibland. Det gör det ju. Men samtidigt då så... Stöttar ni varandra? Ja, det gör vi väldigt mycket. Och vi får väldigt mycket stöd internt. Alltså så fort det blåser riktigt ordentligt. I år har det blåst utav bara helvete. Då kommer det ett litet sms från Eva Hamilton faktiskt. Hon säger: stå upp, ni är bra, ni är duktiga. Så att vi har otroligt starkt stöd inifrån huset. Men så finns ju de här ögonblicken då när alla de där buckliga resorna, de här, för det är klart att man inte hamnar rätt jämt. Alltså ibland så... Kan du inte berätta om någon gång ni har hamnat fel? Det får skapa lite mod här för oss andra. Ja, jag vet. Problemet är bara att när jag går in på och exemplifierar, då landar det ju ofta på kanske valet av en person. Ja. Och det vill jag inte riktigt göra, men det är ju jag som är ansvarig. Ja, men det är ju ansvaret är hos mig, och jag kan säga så då generellt att det kan vara valet av en viss artist som jag har gjort fel. Det kan vara valet av en låt, det kan vara valet av en programledare. Det kan vara valet av ett skämt ibland, alltså att släppa igenom ett skämt som har varit missriktat. Idag är det där svårt, alltså det är väldigt, väldigt svårt att veta var gränsen går för
att någonting är ett bra skämt eller om det blir felaktigt. Just med, tittar du på skämten? Jag läser alla manus före. Men jag tänker på det här som hände på Guldbaggen i år. Till exempel det här skämtet när de presenterade Kodjo. Och jag menar, jag tror aningslöshet, de sitter på redaktionen, det går för fort. Jag har ingen aning, jag kan inte svara för dem. Men det är så jädra lätt att sånt här slinker igenom. Och det får inte slinka igenom. Det får ju inte göra det. Så att man måste ju vara oerhört vaksam också på hela tiden. Där har vi igen kompassen. Det gäller ju verkligen att veta när den slår åt fel håll. Då måste man vara där och stoppa upp det där. Någonting som jag också tänker på när du pratar och så, det är ju den här nästan pedantiska alltså hantverket, ja. In i minsta detalj. Och ibland när man pratar med människor så där, återigen tillbaka till journalistiken, man tror att man ska vara först, det är det viktigaste. Och så frågar man hur många har läst en bok om Knutby. Inte så många, det har kommit ut många böcker om Knutby. Om någon skrev en bok om Knutby idag och gjorde det väldigt, väldigt bra, då skulle det vara den enda boken som fanns om Knutby. Alltså som någon slags, det är ändå utförandet som i slutändan spelar någon roll. Hur ser du på, hur har den viktningen för er sett ut? Hur mycket lägger ni vid idé kontra hand, alltså utförande? Jag vet inte. Jag tror inte att jag har... Om man ser tidsmässigt när ni då sitter och spånar på hur ska ljuset sättas, hur ska vi bygga scenen kring den här låten och så vidare. Hur mycket tid ger ni det? Och mycket tid. Processen är ungefär att vi bestämmer låtarna i september, säger vi. Under oktober, november, december formar vi plattformen för de här 32 bidragen. Och sen går vi in i repetitionsperiod hela januari när vi förverkligar det och bygger det och ser till att det händer. Och sen åker vi på turnén. Så det är ganska så lång tid. Och vi sitter ihop i den här gruppen 4 heldagar med 3 veckor emellan. Och från det att vi har gjort den här heldagen så går alla iväg och bara dråljobbar. Sen kommer man tillbaka och så samlar man upp det och var står vi nu? Och är det något som har förskjutits? Har det förändrats? Är det något vi ska ändra på? Och så vidare. Men jag tänkte på en grej med det här med när det blåser. Att det som väger upp då att man tar de här tuffare perioderna, det är ju när du får möjlighet, till exempel som förra året när vi då hade lyckats vinna Eurovision Song Contest och vi får då den här presenten är ju verkligen att få producera för hela Europa och vi kan lägga in i hela vår programidé allt det vi står för med jämlikhet, fördomsfrihet, integration och allting och visa det för ett Europa som är på väg på vissa ställen åt helt fel håll. Det måste vara lite känslan av OS-guld. Ja, men det är ett större. Det är verkligen så här. Det är bara så, men hur inne när du sitter och kollar på de här internationella tävlingarna? Står du då så där och kallar luftstakar och blir så här sjuk? Alltså, står du och skriker? Alltså, hur? Ja, ibland gör man det. Ibland är man bara så... Ja. Det är ju ett sånt fantastiskt tillfälle att få visa upp sitt land. Och våra värderingar, vad vi står, vad vi tycker är viktigt. Att få göra det inför 170 miljoner europeer, det är verkligen en gåva. Men sen tänker jag lite på det här, när du tog över så var det ju i botten kan man ju nästan säga. Det gick inte så bra för Melodifestivalen. I sådana lägen är det samtidigt lätt att vara modig. För att jag kan ju i alla fall inte göra värre ifrån mig än min företrädare. Nej. Sen när man har då uppnått succé... Så det är lättare att bli ängsligare, svårare att våga förändra någonting och fortsätta förändra. Hur ser du på det? Alltså vi har en filosofi som är att vi måste hela tiden förändra utan att skrämma. Och det är så där när du har, än en gång när du har någonting som är för alla så kan du kan inte göra för kraftiga svängar heller för då tappar du bort en del. Och vad vi har gjort är att vi har flyttat fram alla positioner på alla fronter. Men även då, om vi håller oss till musiken så är det väldigt enkelt att uppfatta den.
när vi har gått från en ren slagertävling till att vara en tävling som omfamnar all populärmusik egentligen. Och den är även riktad då till alla olika generationer som lyssnar på musik. Allt från den yngsta konsumenten som sagt till de äldsta. Och då gäller det att försöka hålla den där breda penseln igång och inte fastna. Men det är som du säger, det är svårt, men vi utmanar oss varje år. Alltså, vad vi gör är att någon gång i maj efter Eurovision Song Contest, då sätter vi oss ner med det nya gänget och så tittar vi på det vi gjorde i vintras och så bara skär vi det i strimlor och dissekerar det och så ser vi bara det som var fel. Och det kan vi göra bättre och det kan vi göra bättre. Och sen tittar vi på tävlingsupplägget. Just nu håller vi på med ett stort utvecklingsarbete som ska ge oss nycklarna för 5 år framåt. Var ska vi vara om 5 år? Och överhuvudtaget skapa en ny plattform, för att det här är ju rörligt också. Precis som ni sa, det går väldigt fort. Det förändras ju fort, samhället, omvärlden förändras fort. Hur man ser på TV förändras hela tiden. Nu sitter väldigt många med en second screen hela tiden och håller på med en massa andra saker. Och så tittar man ibland och sen gör man annat och sådär. Så jag blev väldigt förvånad när du sa att du var dålig på sociala medier. För att om det är någonting som jag känner att ni har lyckats med, så är det ju också det här gemensamma lägerelden där man sitter och twittrar och tycker en massa saker med sin dator samtidigt. Men det finns andra som är bra på det. Och de tar man in då. Alltså, alltså jag har ju vett på, tack och lov, att förstå att jag inte kan allt. Så att det finns väldigt mycket skickliga människor runt omkring som utvecklar den delen. Och just nu håller de på att utveckla en app faktiskt som vi tittar på, som ska troligtvis vara med nästa år. Så blir rolig. Hur uppmuntrar man sina medarbetare till att göra fel? Det lät konstigt. Nej, men jag förstår precis vad du menar. Alltså jag säger så här, du kan aldrig bli bra utan att ha gjort fel. Och ganska stort fel. Alltså det är det mest utvecklande man kan göra, så är det att göra ett stort misstag. Anser jag. Och det ska man göra och det ska man få göra. Vad möter du för reaktioner när du rör dig så här ute på stan? Och är det vissa grupper som kommer fram och vilken typ av reaktioner de är olika beroende på om du just pratar om? Ja, det är väldigt, väldigt olika beroende på var och i vilken stad man går ut. Jag kan säga att går jag ut var som helst utom i Stockholm, så är det ju väldigt, väldigt mycket värme och positivt och otroligt mycket, alltså, öppnare, att människor har delat med sig av sina minnen av Melodifestivalen, stunden de kommer ihåg, gemensamhet med, som sagt, familjer eller arbetskamrater, vad det nu kan vara. Man har alla olika traditioner när det gäller Melodifestivalen. Stockholm är ju specifikt annorlunda, men då är jag i medievärlden där jag själv verkar, där är det ju lite svalare. I den här enkäten som deltagarna har fått svara på, så fanns det också frågor om vad de ser som sitt uppdrag, om det är att underhålla, bevara, representera, berätta vilka vi är idag eller vilka vi var tidigare, eller säga åt vad andra ska tycka eller överraska. Det här går ju faktiskt att överföra ganska direkt på Melodifestivalen och ditt uppdrag. Hur tänker du kring viktningen där? Så för att säga, jag skrev upp en grej här ifrån enkäten som var så här. Det var 4 punkter och så var det så här: nyfikenhet, eftertanke, så var det någonting med inte underhållning, just det, och så just det. Någonting med utbilda. Och jag blev så här förundrad att de 4 särskilde sig från varandra, för mig är det precis alltihop det. Här har vi igen en del av vår beställning som är precis det. Att det ska vara allt det, menar du? Ja, du ska vara nyfiken. Det ska ibland ge eftertanke, men i det stora hela ska det vara underhållning. Och det ska i viss mån utbilda. Alltså de 4 passar fantastiskt bra ihop. Och det tycker jag de gör i museiverksamhet också. Så jag skulle inte vilja ta bort någon av dem, utan göra ett mishmash av de 4, så blir det nog väldigt, väldigt bra. Både det jag gör och det ni gör. Vad är din, har du något sagt? Extra starkt, om vi andra har, jag tror många har sina starka melodifestivalminnen. Vad är ditt starkaste personliga privata?
Ja, det är ju svårt, det är ju så många. Men jag har som producent, det kan ju vara intressant kanske, så om vi nu tar bort Eurovision Song Contest för det är så specifikt, så finns det en deltävling som var 2007 där vi var i Göteborg och där vi hade lyckats få med bland det största som vi har i Sverige, The Ark, eller som var då. Och vi hade också på samma scen en skolfröken ifrån norra Västergötland någonstans. Just det, jag kommer ihåg låten. Jag kan inte sjunga den. Nej. Och de två var då i samma deltävling. Och när resultatet, jag fick det i min hand och bara såg att den stora stjärnan hade lyckats göra det de skulle. Och den här fullständigt okända, udda lilla fågeln med sin lilla gitarr hade också gått vidare. Det var en sån där... Okej. Yes! Och så för min nästa fråga var faktiskt där, är det någon gång du har blivit väldigt överraskad? Men nu svarar du på båda. Ja, det var ju en väldigt, väldigt, väldigt stor överraskning. Alltså, det var det verkligen. I en drömvärld, alltså när man skriver en saga, så händer det. Men det händer ju nästan inte i verkligheten. Hon hade ju knappt suttit på en scen tidigare. Tror du att vi är för dåliga på, eller rättare sagt, tror du att vi har en övertro på vad vi kan förutse? Och just sådana här totala överraskningar. För det kan jag ju känna igen, ibland så slår ju både låtar, filmer, böcker, program som man aldrig skulle ha tippat på. Mm. Men det är när det är någonting i en person eller en skrift eller någonting som är skapat rör en nerv som går över alla på något sätt, som berör oss på något sätt som vi inte riktigt kan förstå. Alltså nationella fenomen. Det hände, jag har varit med om det, jag måste berätta det. Jag var i Tyskland för 2 månader sedan och var jury i den tyska Melodifestivalen. Och så ser jag detta hända och det är så fantastiskt för när man kommer utifrån så kan du ju se det. Medan tysken själv förstod inte vad som hände. De var bara del i en masspsykos på något sätt. Och då har de 8 låtar och sen så blir de 4 och sen så blir de 2. Och då var det så här att då hade de den här, de hade typ den här jättestjärnan. En av de största stjärnorna i Tyskland stod där och han ägde scenen och han var liksom bara så här wow. Och där var man bara så här shit vilken bra artist. Och så var det en liten glad blond tjej som var lite så där hejig och var lite så här småkäck. Och hon sjöng och så där. Och så första gången var så här, alla var lite så här. Andra gången när de var 4 började liksom en del ställa sig upp. Och när det var finalen mellan den här stora stjärnan och den här alltså nykomlingen, amatörtjejen som hade kommit fram i en talangtävling, då stod 5000 människor upp och bara, du vet, så här. Och jag sitter bara så här, men vänta. Nej, det här är inte rätt. Det är ett misstag. Ingen annan utanför Tyskland kommer förstå det här. Han är jätte... Hallå? Och nej, hon vann ju. Alltså och de var överlyckliga. Och så gick jag till producenten efter och sa så här, är du nöjd? Ja, fantastiskt. Vi har skapat en ny stjärna ikväll. Det ska bli spännande att se hur det går. Ni kan ha koll på den. To be continued. To be continued. Tusen tack för att du kom hit. Tack så hemskt mycket. Jag tror att det kan ha enorm nytta av alla. Jag känner mig ju redan väldigt. Och du ska också få detta diplom. Och också att du har nu stött berättelser. Tack så hemskt mycket. Och jag vill bara säga det igen. Vad fantastiskt att ni är så passionerade. Det är underbart att kunna vara det i sitt jobb. Jag är likadan, jag skiter också i pengarna. Det är hopplöst. Tusen tack. Jag tänkte på det när Christer pratade om skämt och sådär. Hur svårt det kan vara att förutse när man just verkligen kör i diket och vad som funkar och inte funkar och när det verkligen inte blir roligt alls. Och jag tänkte på hur vi säger att man har en konstinstallation och så skulle någon be någon som en del av denna konstinstallation att
hälla vatten på en liten leksaksbåt som seglar runt i en damm tills den sjönk. Och så skulle det vara målat Estonia på den där båten. Då skulle ju alla som bor i Sverige förstå att det spelar ingen roll om det här är ett konstprojekt eller en provokation eller vad det är. För man skulle rygga tillbaka och man skulle känna att detta gör jag bara inte. Det här känns inte rätt. Men för att vi ska förstå det, om vi inte är uppväxta i Sverige, så kräver det